Jättekul att få vara här. Bibliotek är de bästa byggnader jag vet. Ända sedan jag var liten så har jag älskat bibliotek. På bibliotek kan man läsa tidningar gratis. Man kan läsa Göteborgs-Posten. Och även om jag har förberett den här i tid så har Göteborgs-Posten varit fiffig nog att skriva en ledare. Så Naomi Abramovic skriver idag en ledare som heter Att styra med strypkoppel. Det är lite värre än det här på tvären. Men det handlar lite grann om samma sak. Och det är lite grann det här liv och död som Tynde och som Stefan pratade om. Att om man styr för mycket, om man konkurrerar för mycket, om man mäter för mycket, så kanske man tar lite död på den här livsgnistan som man ska ha för att kunna forska. Och det är utgångspunkten lite grann i min spaning. Det jag forskar på heter spintronik. Det är en kombination av elektronernas laddning och deras spin. Och det ger oss, har gett oss under lång tid hårddiskar till exempel, som har blivit allt mer effektiva, kan lagra allt mer information. Det ger oss också spännande fenomen som de vi forskar på, som jättemagnetoresistans och andra sådana fenomen. För att kunna forska, har det visat sig, så måste man också vara intresserad av ledarskap. Så de här två sakerna kommer jag att belysa idag. Ledarskapet inom universitetsvärlden, exemplifierat av spintronik. Ska vi se om det går ihop. De allra bästa ledarna, en god ledare inom elektronik eller inom spintronik, det ska vara en ädelmetall typiskt. Koppar räknas kanske inte dit av en guldsmed, men rent kemiskt så är koppar också en ädelmetall. Och det är för att koppar, silver och guld till exempel, det finns man räknar kanske 13 ädelmetaller, men de här tre, de har en enda elektron längst ut som egentligen sätter alla egenskaper, alla kemiska egenskaper hos ädelmetallerna. Vi gillar ädelmetaller, de är beständiga, de ser vackra ut, vi kan polera dem, de är oftast välpolerade. Men de är tyvärr riktigt tråkiga. De är väldigt lätta att förutsäga hur de ska bete sig. Vi kan beräkna exakt deras egenskaper. Elektronerna beter sig på ett väldigt enkelt sätt eftersom i princip är de likadana som väte. Någonting, en kärna och sen en elektron. De elektronerna som finns inuti här, de har fulla skal, så de är liksom inte med i bilden. Så de här materialen är väldigt enkla att förutsäga. Så att, därför är de också en stark linjeorganisations absoluta favoriter. Vart ledningen än pekar så kommer elektronerna att gå dit. Det kommer styrdokument, utvecklingsplaner, utlysningar, policybeslut och sedan enkäter på detta. Elektronerna är tjänstvilliga. De vill verkligen göra detta. De följer glatt minsta spänning och det spelar liksom ingen roll vilken riktning man pekar åt. De går ändå dit, för det är det elektriska fältet som säger dit vill jag. Elektronerna har en inneboende egenskap, den är spin, och den är helt satt ur funktion i de här metallerna. Den är helt oväsentlig. Och man ska då inte heller räkna med att det kan bli några oväntade effekter eller att det kan bli några egna initiativ från de här elektronerna. Så jag skulle vilja säga att det här är förödande. Det är katastrofalt för ett universitet att ha ädelmetaller i organisationen. Uteslutande i alla fall. Det andra alternativet är att vi har magnetiska material. De allra mest kända är järn, kobolt och nickel. De leder ström lite sämre. De är inga ädelmetaller. Men de är mycket intressantare för att de har brister i sig själva. De har inte det här fulla elektronskalet innanför de yttersta elektronerna, utan där saknas det ett par elektroner. Och det är det som sätter alla deras egenskaper i princip. Och det gör dem väldigt svåra att förutsäga vad de ska göra. Det är väldigt mycket svårare att beräkna fram deras egenskaper. Kanske är de också lite osäkra eftersom de känner att de har den här bristen. De är inte riktigt så ädla som guld och silver och koppar. Och därför så tyr de sig till varandra. De känner att de vill koppla sig samman. Det blir en väldigt stark magnetisk ordning i de här materialen. Så magnetiskt sett är de extremt ordnade. Och varje spin då, för att i de här tomma skalen så uppstår det ett magnetiskt moment som en kompassnål. Och varje kompassnål kommer att vilja vara riktad precis som grannens kompassnål. Så de är lite osäkra på det viset, men det leder fram till en väldigt, väldigt stark åsikt inuti materialet. De är väldigt starkt ordnade och har en väldigt stark åsikt. Det där är inte heller så bra. Det blir ett angiverisamhälle faktiskt. Den här ordningen är så extrem så ingen granne får avvika från den närmsta grannen. Det är så den ordningen uppstår i princip.
om ett spin skulle göra så här så skulle den ju avvika från den totala ordningen. Det här händer aldrig i magnetiska material. Kompasserna är alltid upplinjerade. Men om vi går till nästa slide här så kan någonting annat uppstå. Om vi sätter igång den animeringen så ska vi se hur en spinnvåg ser ut. Det är en kollektiv rörelse i materialet. Om vi ser på den lite grann från ett annat håll här så kan man se att det blir verkligen en våg i materialet. Den här kan utbreda sig. Det kan ändå finnas tankar som kan förmedlas. Det finns ändå informationsutbyte från olika delar i det här materialet. Så vi har då två alternativ här. Ädelmetaller som är lydiga men tråkiga. Magnetiska material som är lite osäkra och som egentligen är ganska otrevliga på ett sätt eftersom det är ett enda angiveri här. Så vi måste kombinera ihop de här två. Och det är därför som spintronik är så spännande. För det är just i kombinationen mellan ädelmetaller och magnetiska material som vi får till den dynamiken som vi tittar på. Så att jag tänkte exemplifiera här nu, visa hur våra komponenter ser ut. Det börjar med koppar. Detta är då till exempel en utvecklingsplan kommer ovanifrån. Eller det kommer en utlysning från vetenskapsrådet. Eller det kommer ett policybeslut eller någonting sånt där. Och det kan man inte bedriva forskning på. Det kommer inte leda till någon ny forskning. Det kanske stakar ut en viss riktning, men sen måste någonting annat hända. Och då, låt oss säga att det träffar på professor Åkerman här som har en väldigt stark åsikt om vad som ska hända. Men han måste göra den här strömmen till sin. Och det han gör då, det är att inuti sin starkt ordnade struktur här, jag är inte särskilt ordningsam som person, men låt oss säga för exemplet här, så kommer elektronerna att vara tvungna att linjera upp sig med den lokala ordningen. Så de kommer ut som en spinström. Nu finns den ursprungliga planen, finns med laddningsströmmen, men det finns också en ordning i detta som är exakt min åsikt. Den går in i gruppens forskning här. Nu träffar den här strömmen på en annan väldigt ordnad person med starka åsikter, till exempel studenten eller postdocen. Fast den personen tycker ju någonting helt annat än vad jag tycker. Och därför måste elektronerna återigen ändra riktning när de ska in i det materialet, för de får helt enkelt inte peka åt ett annat håll. Så de kommer ut igen i en annan riktning och så reflekteras en del också i en annan riktning tillbaks till mig. Så jag kommer att få en påverkan från det andra magnetiska materialet som jag måste ta ställning till. Så det blir en liten intressant effekt att båda våra magnetiseringsriktningar påverkas nu av varandras riktningar tack vare att det finns den här laddningsströmmen som går igenom. Det finns ingen möjlighet, vi skulle själva aldrig interagerat om inte det fanns den här laddningsströmmen som tvingade oss att göra det. Och det här är på något vis en lite komplex, men om man tycker om spintronik så är det en väldigt vacker metafor för hur universitetet ska drivas på bästa sätt. Man får en laddningsström utifrån som driver de magnetiska materialen att göra någonting dynamiskt. Tänkte jag vika... Är det alldeles för långt här? Nu tänkte jag ta den här strukturen och visa lite grann hur de faktiskt ser ut, våra komponenter. Så att vi har då kobolt längst ner, ett magnetiskt material. Vi har nickeljärn som också är en legering då, magnetiska material. Och så har vi koppar emellan. Så de ser exakt ut så här. Och så gör vi nanokontakter längst upp. Och så lägger vi på en spänning här så att det går en stark laddningsström ner genom nanokontakten som blir polariserad. Och så blir det en dynamik i det här systemet som vi inte hade innan. Nu har jag faktiskt ett par animeringar till. Så att, om du sätter igång här ska vi se hur de spinnvågorna ser ut just under nanokontakten. Då blir det just den nanokontakten, vi ser en toppbild här nu, så kommer det att bli starka vågor som går ut från den. Och på nanometernivå, så att det här är 100 nanometers våglängder som vi nu kan skapa, vilket var helt omöjligt innan. Om du klickar igång nästa film där så kan vi då leka med de här spinnvågorna så att de i sin tur kommunicerar med varandra. Vi kan göra vågfronter och vi kan vrida riktningen på olika sätt. Så det här kan bli hypnotiskt och spännande. Om vi slutar, ja, här är ett annat fenomen som vi upptäckte för något år sedan, att det kan bildas magnetiska nanodroppar i de här systemen också som lever sitt eget kaotiska liv och kan smälta samman, kan pressa ut varandra och så vidare. Så att det kan bli ett väldigt, väldigt dynamiskt system när man kombinerar ihop de här sakerna. Så detta är lite grann en beskrivning av hur det bäst skulle vara. Men nu har vi det här trycket på oss då. Så spaningen är lite grann att vi har det här trycket att ädelmetallerna är på väg att på något sätt distansera sig från de magnetiska materialen. Så att även om det här är en optimal situation så litar inte riktigt
det har blivit sånt avstånd så det litas inte riktigt på att det görs bra kärnverksamhet i den här lilla gruppen, utan det ska till kontroller, det ska till mekanismer som verkligen visar på att det finns en dynamik där. Professionen är på väg att ersättas lite grann av byråkrati. Och det kallas, det finns ett modord just nu som heter New Public Management, som är liksom ett skällsord för att beskriva det här ungefär. Och då tror jag att en trend är nu här att unga forskningsledare, de som kanske är på väg att komma efter mig nu, de börjar inse att de behöver kombinera ihop det här lite bättre, de här två egenskaperna. Så det finns ett material som heter platina, som också är en ädelmetall. Men den är både, den är nästan magnetisk, för att den har en elektron längst ut, så den ser väldigt likadan ut som guld, men så saknas det en elektron i det innersta skalet, så den är lite både och. Den skulle vilja vara magnetisk, men är lite för ädel för att kunna vara det. Och men det dyker upp en effekt i det här materialet som gör att den ändå kan skapa spinnströmmar på ett helt annat sätt. Och detta är bara några år gammalt, det här fenomenet. Fast den platen har funnits väldigt länge, så är det här en helt ny effekt som man har hittat. Att om opolariserade elektroner går in, leds i platina, så åker de rakt igenom snällt och fint. Laddningsströmmen går som i guld och så vidare. Men det sker någonting mer som man inte visste innan. Och detta är det som händer på tvären. Att elektroner med olika spinnriktningar kommer nu att på tvären åka åt varsitt håll. Det kallas för spinhalleffekten, just denna effekt då, för den liknar den vanliga halleffekten. Men spinhalleffekten är att elektronerna delas upp i två olika riktningar. Så nu blir det en spinström i alla fall, men den smyger liksom förbi, för att laddningsströmmen den åker igenom ädelmetallen i alla fall, och så får vi den här spinströmmen på tvären. Det kan vara ganska smart i en struktur att göra så. Att vara bra på att leda och samtidigt ha möjligheten att skapa sådana här spinströmmar på tvären. Så att våra komponenter just nu ser ut så här. Att vi har platina längst överst och sen har vi ett magnetiskt material under. Så gör vi den här bron mellan de två kontaktytorna här riktigt, riktigt liten. Den är ungefär 100 nanometer, så att vi får en stark strömtäthet där också. Och sen lyssnar vi och spejar efter mikrovågor och spinvågor. Och det här är väldigt nya mätningar som vi faktiskt har gjort bara den här månaden, att vi hör mikrovågssignaler, vi kan se dem med ett spinvågsmikroskop. Och det här är nog ett nytt sätt för oss att göra mycket bättre komponenter, och ett lite smartare sätt för unga forskningsledare att kombinera ihop, att kunna leda som ädelmetallerna vill och kunna driva som magneterna vill. Jag är inte riktigt klar. kan vi göra kopparn ännu mer spännande? Och det är absolut det senaste som man har sett, att om man dopar koppar med komplexa material så kan man faktiskt få samma effekt. Så att kopparen, när elektronerna träffar på en sån här atom inne, så blir det ungefär samma effekt också. Så det finns hopp. Känner man att man är väldigt driven av att samla in enkäter och utvärdera forskarna, så kan man kanske låta sig inspireras lite grann av att ändå bidra till den här spridningen då, så att mer dynamiska effekter kan uppstå. Ja, jag tror att jag summerar ihop där att universitetet behöver både ädelmetaller och magnetiska material, men jag tror att det finns nu ett större spektrum att vi kan tillåta oss att kombinera de här funktionerna, och det vore bra att kunna se jag tror att fler och fler unga forskningsledare ser att de kan kombinera ihop detta själva och inte bara ha den här starka, kanske lite konflikten mellan de olika funktionerna. Jag hoppas att jag uppnår det i min grupp, och jag tackar för att ni lyssnade.